minuterna så vi måste skynda oss. Ja. Nu är det 5 minuter kvar. Johan, vad gör du? Vad gör du? Jag klipper äppelträdet. Nu kommer gästerna om 5 minuter. Det är kaos i vardagsrummet. Barnen har inga kläder på sig. Vi har inte börjat laga mat och det är fortfarande en bajsrand i toaletten. Kan du göra någonting annat? Johan, var har du ställt vinet? Vad gör du? Jag tänkte gräva klart uppfarten. Vart är vinet du skulle köpa? Vinet jag skulle köpa till lördag. Ja, det är lördag idag. Lördag idag. Prioritera något annat. Hej, välkomna. Tack. Oj, här har vi visst två nakenfisar som springer runt med en bajspott. Johan, kan du ta barnen? Vart är du? Jag lagar tvättmaskinen. Gud. Oj, nu är det bajs på hela golvet. Johan, kom och ta hand om barnen. Det är bajs på hela golvet. Jajamän, jag åker och köper nytt golv.